8. Eh, var 3x plus y minus 12 är lika med noll koordinat axlarna. Det betyder var y-axeln och x-axeln. Det är svårt att se här, men för att se den så ni måste ni omvandla den här eh, allmänformen i k-formen. Så har vi negativ 3x jag vill inte ha. Alltså, ni ska använda det på k-formen. När jag säger att det ska vara kx plus m så att ni ser. Det är lättare att se på något sätt. Så eh, Positivt 12 där. Så negativ 3x plus 12. Så har vi Y vi lika med negativ 3x plus 12. Nej, Alla. 12 ska det vara. 2 ska det vara där. Och så ser ni att när x är 0 och då är det m då är det 12. Så. Nu vet vi redan. Sen när det är x är 0 då är det 12. Vad händer då när är det is som är noll, alltså träffar x-axeln istället. So, om det här är noll, oh, vi läser 0 är lika med negativ 3x plus 12 plus 3x där så att jag undviker negativ, plus 3x där så är yg. 3x är lika med 12 dividerat med 3. Dividerat med 3. jag. Så är X eller 4. 4 fyra. Fyra där. Här är det Y-intercept eller Y-axel. Här är det X-axel. Eh, lite, lite bara, det här är M. Och På engelska heter den Y-intercept. I miniräknare heter den Y-intercept. Då är det m som vi pratar om Man träffar äh, y-axeln. Den här heter rot på äh, äh, min räknare. Äh, och Några frågor handlar om nollställe. Alltså, koordinaten till nollställe. Så har man x är lika med 4 och y är lika med 0. Då träffar man, den här linjen träffar i äh, träffar x-axeln i det här punkten.